Den här rapporten Fröet till vår räddning, den heter just Fröet till vår räddning av två skäl. Det ena skälet är ju att det är fröet, alltså livets processer, fröet som enligt min uppfattning kommer till vår räddning. Alltså det är de gröna växterna och det som de gör för att möjliggöra liv på jorden som kan bli vår räddning. Och den andra innebörden är förstås att om vi tar jord- och skogsbrukets roll på mycket större allvar så kan det bli fröet till vår räddning. Fröet går i meningen början till vår räddning från den här svåra situationen som vi är i. Det här som kännetecknar, tycker jag, diskussionen om klimatet, nämligen att man inte alls har en insikt om hur mycket jord- och skogsbruk just kan betyda, det bottnar nog till stor del i helt enkelt bristande kunskap över de här väldigt grundläggande biologiska sammanhangen ser ut. Att vi lever på en planet som jorden tack vare allt det jobb som de gröna växterna har gjort åt oss, och för all del även alger och så, under miljarder år. Att det från början faktiskt inte fanns någon syre alls i den här atmosfären, och att skäl till att vi kan leva och andas är att det finns syre nu. Och det har vi ju fått från växterna. Och det vi gör nu, alltså det som orsakar oss klimatproblemen, det är ju att vi liksom kör bandet baklänges. Vi gör ju tvärtom. När växterna under alla de här miljarderna åren har lagrat in kol från luften och liksom antingen satt in det i ett kretslopp som fungerar eller lagrat ner det djupt ner i jorden, så hämtar vi upp det där och släcker ut det igen och förändrar på nytt proportionerna. Och jag tror helt enkelt att en väldigt viktig del i diskussionen kring klimatproblematiken är faktiskt att bygga upp den här kunskapsbasen som vi uppenbarligen inte har. För den enkla sanningen är ju den att vi kan inte släppa ut mer växthusgaser i atmosfären än vad ekosystemen kan ta upp. Precis så enkelt och så svårt är det ju. Men det omvända, exempelvis om ett problem är att vi avskogar, så borde ju rimligen en lösning vara att vi beskogar. Det är ju ett perspektiv som är mycket mer frånvarande i diskussionen. Och de verksamheter som vi människor kan bedriva som bidrar till att vi tar upp koldioxid istället för att släppa ut den, de är ju per definition de areella näringarna, alltså det vi gör med jord- och skogsbruk. Därmed inte sagt att jord- och skogsbruk i framtiden ska komma att se ut så som jord- och skogsbruk har gjort förut. Den här rapporten vill liksom inte säga att vi ska gå tillbaka till ett samhälle som bygger på en gammal agrar ekonomi, utan det handlar ju om att sätta in de här näringarna i ett nytt perspektiv. Utöver det de ger oss i form av livsmedel och energi, så ska de kunna förse oss med ännu fler produkter. Att vi skulle kunna byta ut ett antal produkter och processer som vi har i vårt samhälle som bygger på användandet av den här fossila energin, byta ut det mot de här processerna som finns i ett kretslopp. Men det som är ett väldigt viktigt budskap, det är att jord- och skogsbruk är inte problemet som man ofta kan tro när man har diskussioner i största allmänhet. Men det är själva verkligen lösningen på problemet. Det som vi måste inse, det är att jordbruket idag på de allra flesta håll är ju en kolkälla. Det vill säga att man har potentialen att ta in mera kol än vad man ger ut. Men i praktiken idag är förhållandet det omvända. Man släpper ut mer kol än man tar upp. Och en bidragande orsak till det är ju jordbrukets egen användning av bioenergi. I allt från spannmålstorkar till att man använder fossil energi i olika maskiner, i traktorer och så vidare. Eller för att uppvärma upp stallar i kalla delar av världen. Och därför måste jordbruket för sin egen skull utveckla bioenergi. Det andra viktiga budskapet i den här rapporten, det är att samtidigt som vi har den här enorma utmaningen, och som vi i all synnerhet har den här enorma klimatutmaningen de närmsta decennierna, så står vi inför en annan enorm utmaning, och det är att det är en miljard av oss, drygt 6,5 miljarder människor på klotet, som svälter. Inte som är hungriga ibland, utan som lever i konstant svält. Och att det antalet under de senaste åren dessutom har ökat. Och det som också kännetecknar vår samhällsdebatt, det är ju att vi pratar om klimatet en dag och om svälten en annan dag, fast det är en sanning med modifikation, för att vi pratar om klimatet nästan varje dag, men vi pratar nästan aldrig om svälten.
Men framförallt pratar vi aldrig om det i ett sammanhang. Och det är ju det vi måste göra. Vi kan liksom inte isolera de här två frågeställningarna från varandra. De måste hanteras i ett sammanhang. År 2008 så såg det plötsligt ut som att vi skulle komma in i en situation där livsmedelsfrågan diskuterades väldigt mycket. Världsbanken gav ut en rapport, World Development Report 2008, som väldigt klart och tydligt sa att investeringar och utveckling av jordbruk är det viktigaste vi kan göra för att åstadkomma en bra samhällsutveckling. De pengar vi investerar i jordbruket, de ger oerhört mycket mer tillbaka i form av bättre levnadsvillkor än i princip alla andra investeringar vi kan göra i fattiga länder. Men faktum är ju att vi måste till år 2050 fördubbla livsmedelsproduktionen. För även om befolkningstillväxten är i avtagande så kommer vi att år 2050 vara i storleksordningen 9 miljarder människor. Och för att klara den utmaningen måste vi fördubbla livsmedelsproduktionen. Den måste ske i princip med de arealer vi redan har tagit i bruk. Och den måste ske i en värld där vi ju redan ser att svåra klimatförhållanden påverkar jordbrukets och skogsbrukets villkor på många håll i världen. Den långvariga torkan i Australien, den långvariga torkan i Argentina, den långvariga torkan i vissa delar av Afrika. Eller den omvända situationen med orkaner och stormar och översvämningar. Det är ju sånt som redan påverkar vår möjlighet att producera livsmedel. Jag tror att det här tänkandet att det inte är egentligen brist på mat som är problem utan fattigdom, det är det finns en logisk kullerbytta där. För det är ju också så att livsmedelsproduktion är inte enbart produktion av föda, det är produktion av bättre livsvillkor också. Om man kan utveckla sin jordbruksproduktion så att den ger ett litet överskott, så kan det överskottet investeras antingen i ännu bättre jordbruksutveckling eller i hälsa eller i utbildning för barnen. Så därför måste vi måste liksom sluta göra det här tankefelet att dra slutsatsen att om det är fattigdomen som är problemet så är inte maten, inte livsmedelsproduktionen viktig. Det är precis tvärtom. Så vi har den här dubbla utmaningen. Vi ska möta klimatproblemen, vi ska hantera det här svältproblemet.